Att fika med bar överkropp är rock'n'roll, men det är inget som rockbandet Zacharias gör. Det är första gången de är på campingturné och genast har de fått goda vibbar av Böda. Vi lämnar bilen öppen så här, precis så här. Sen åkte vi och hyrde en sån här cykel man kan, en sån här trampbil. Och åkte runt. Var allting kvar då? Ja, för fan. Ja, faktiskt. Och där, då känner man så här att här omkring litar man på varann. Här är det en gemenskap och en anda som heter duga. Men som rockband blir man rastlös av att bara ligga på stranden. Så det har killarna snabbt ändrat på. Igår så snackade jag med chefen på stället över en öl. Ett par. Och sen så frågade jag honom så här, men kan inte vi få spela här imorgon? Ja, det var ju kul så här och bla bla bla. Berätta lite om oss. Och de sa ja, så vi ska spela ikväll. Helt enkelt på ett ställe som heter Yellow. Medan rockkillarna värmer upp rösten för gigget så sitter Eva och Mats och samlar krafter. Men det finns en som är totalförbjuden. Ja, man får ju ta engångsgrillar då. Utan det är riktiga grillar. Varför då? Ja, det är ju brandrisken. Såklart. Rockkillarna i bandet Zacharias verkar ha missat den regeln. Men det är ju inte så rock'n'roll med regler. Men det känns som att man inte får grilla här. Alltså man måste vara på typ en plätt som en lager. Det är inte bara alltså, ska vi inte lägga på köttet snart? Det ska ju glöda. Ja, men alltså det här kommer ju ta slut. Men om det brinner så brinner, bör köttet brinna. Fettet typ. Flamberas. Mm. Det ser lite torrt ut här. Måste man grilla sin köttbit då? Ja, annars dör det. Alltså kolet ligger ju så nära gallret. Det kommer bli... Håll du bara din käft så blir det bra. Händer det något? Nej, inte ett skit faktiskt. Här är ni ju pessimistiska nu. Det går inte så bra för rockkillarna med sin engångsgrill. Men borta i kvarter 1, slummen, finns däremot en riktig proffsgrillare. Då använder vi den här. Rockkillarna har ingen viftare och glöden suger. Och det märks på resultatet. Jo, kanske det. Nej. Jo, fan. Ja, men vad fan. Går det med köpet? Det går inte. Alltså, det är... Gallret är ju liksom i kolet. McDonalds existerar inte här på campingen. Nej. Vi kollar. Jag har en McDonalds locator. Det ser ut som att det finns ett på bron. Och det gör det inte. Nej. Men annars så finns det ett på Gotland. Och hos rockkillarna är äntligen den färdigkryddade karén genomstekt. Vad tyckte ni om potatisen? Smakar inte så mycket. Nej. Det var sandig också. Ja, känner du det? Mm. Knastra till. Nej, det är inte sand. Det är knallpulver. Cayenne. Blev det gott, eller? Mm. Ja. Får ni ursäkta mig, herrar? Vilket ben. Som mycket annat i livet så är det erfarenhet som är avgörande när man grillar. Och så rätt temperatur på kolet förstås. Vi får hoppas att rockkillarna lirar bättre än de grillar. För snart ska de spela på puben Yellow. Kvällen lägger sig över campingen och rockbandet Zacharias ska ta revansch efter den usla grillen. Det är dags snart, eller? Ja, snart är det dags. Det här ska bli riktigt spännande alltså. Hej allihopa! Det här låt som vi skrev för typ 2 år sedan, det handlar om att lite gå vidare i livet. Gå vidare i
Publiken börjar dansa direkt och det ser äntligen bra ut för killarna. Men grillmästare blir de aldrig.